Så här gör vi skillnad på AMA. Alla ska kunna ha en sysselsättning som ger dem en chans till att utvecklas. Oavsett om du är ungdom eller vuxen. Det kan vara via arbetsträning för att komma tillbaka till arbetsmarknaden. Eller precis i startgroparna för att komma in på den. Våra unga sommarlovsentreprenörer står för idéerna. De är sugna på att ge dem liv och har viljan att ta sig an utmaningen. Vi handleder och lär dem om företagsamhet och entreprenörskap på ett roligt sätt. Och hur de ska kunna utveckla sina verksamheter på bästa sätt. Precis som dem så behöver vi en ledare som kan vara med och vägleda och leda oss till att bli Sveriges bästa arbetsmarknadsverksamhet. Det tror vi att du gör genom att bygga bra samarbeten och partnerskap både innanför och utanför organisationen. Hur gör du skillnad och vad blir ditt nästa jobb?